Sportbladet 17 mars 2018 klockan 15.16 FALUNSTOCKHOLM. Efter den blytunga vintern, Kalle Halvarsson gjorde säsongens bästa lopp då han blev tvåa i Faluns massstart. Viktigt att få med sig det här, säger han till Sportbladet. Kalle Halvarsson hade en trög start på säsongen, men åkte ändå till O som det svenska herrlandslagets största medaljhopp, men Halvarssons sejour i Pyeongchang kantades av sämre prestationer. Svensken har haft det tungt efter det även i världskuppen, men på lördagen kom revanschen. Efter en spurtrysare kom Halvarsson tvåa i Faluns massstart. Jag har ju haft det tungt, att få lyckas här är viktigt att få med sig, säger han till Sportbladet. Bolsjön av vannloppet började visserligen med en mässkrasch, men därefter blev det en väldigt försiktig och långdragen historia. En toppklunga på 15-20 åkare däribland Kalle Halvarsson, Daniel Rickardsson, Marcus Hellner och Oskar Svensson låg i stort sett hela loppet och ingen försökte sig på att skaffa lucka. Men i den sista backen innan upploppet gjorde Halvarsson ett ryck, och bara ryssen Alexander Bolsjunov orkade hänga med. Jag ville få lucka i backen, men det blev inte tillräckligt för att skaka av mig Bolsjunov, säger han. Det hela avgjordes i en spurtuppgörelse, där Bolsjunov 21 var starkast. Kalle Halvarssons andra placering är säsongens bästa placering, kul att man får med sig en pallplats. Nu vet jag ju inte hur det kommer gå imorgon, men det är skönt att få med sig ett bra lopp härifrån Falun, säger han. Bad om ursäkt Francesco Don Fabiani blev trea på Oskar Svensson blev näst bästa svensk med en 13:e plats. Daniel Rickardsson hade länge tätplacering, men stängdes i den sista backen av Martin Jonsrud Sundby och slutade till sist på en 16:e plats. Vissa kör helt utan respekt för andra, men han bad om ursäkt efteråt, säger han. Ett av två, foto Ulf Palm, TTTT Nyhetsbyrån laddar ner Sportbladets egna app du också 00 2017 mars 2018 klockan 15:16.